Hej och välkommen till Livs TV. Jag heter Fahim. Idag är fredag den 4 november och vi befinner oss här på Fälatshallen. Anledningen är på grund av en erbjudande från vår ny medlemsförening under namnet KFUM Lund Parkour Vinterjam 2011. Och vi ska vara vittne till vad som kommer att ske i hallarna här i Fälatshallar. Parkour är en sort sport som jag själv inte hade en aning om vad det betyder. Men eftersom att vi har blivit inbjuden så jag googlade lite grann och där såg jag vad det betyder. Det betyder egentligen syftet är det att på ett smidigt sätt att kunna förflytta sig mellan olika hinder. Och de hinderna man sätter antingen själv upp eller det handlar om naturliga hinder. Det kan vara hustak, det kan vara bord, stolar, väggar och allt möjligt kan vara användbart. På en av dessa filmerna som jag har tittat på YouTube, det såg väldigt farligt ut när de hade bilderna när de hoppade mellan två väldigt höghus emellanåt. Och man blir lite skrämd av det. Men borde vara så här farligt? Det vet vi inte. Snart går vi in och talar vi med Hans Blom som är ansvarig för det och får ta reda på vad det betyder. Och vi kommer att vara vittne till många ungdomar som just nu befinner sig inne i hallarna. Vi kommer att vara intervjua dem och kunna se dem. Och den andra frågan som för oss livs är viktigt är det att vad har detta med integration att göra? Det får vi alldeles strax ta reda på. Så häng med oss. Vill du presentera dig själv? Ja, det kan jag göra. Jag heter Hans Blom och arbetar på ett ställe som heter Lundabygdens Prova på IF. Mm. Som är den administrativa föreningen för 8 stycken idrottsföreningar i Lund med omnejd. Som det här just nu som vi ser bakom oss, vad kommer du kalla den? Det har en väldigt konstig namn, förut hade jag inte hört förrän jag kommer hos dig så jag googlade den lite grann. Ja, det här heter Le Parcours. Kommer ni från Frankrike? Ifrån La Défense egentligen, en förort som väl inte har haft det så himla lätt. Och det är ett nytt sätt att se på stadsmiljön, att ta sig genom stan från punkt A till punkt B på ett smidigt, bra och säkert sätt. Och till oss kom det för ungefär 1,5 år sedan när 3 killar frågade om de fick prova. Och då är våra föreningar så att vill man testa någonting så får man. Och då försöker vi att ställa upp med lokaler och försöka hitta ledare. Och det visade sig vara ganska bra för att det tog ett år så var vi 150 nästan. Och det här nu idag, efter 1,5 år så tyckte vi att det var dags för någonting som var lite större. Och nu har vi samlat ihop då de som finns i Lund, Kävlinge och Burlöv, Ystad. Och så kommer det lite granna utifrån, Helsingborg, något norrifrån. För att verkligen göra någonting som är skoj för ungdomarna. Och det här är världens snabbast växande ungdomsaktivitet. Som vi märker, det är många ungdomar som finns här. Finns det det här som jag har märkt här? Kan man skada sig på något sätt? För att egentligen handlar det om att man ska kunna hoppa ifrån olika banor. Och vissa av dem är väldigt höga. Ja, det finns skaderisk naturligtvis som i all idrott och aktivitet. Men det är också en av anledningarna till att vi har tagit in det här och tagit oss till oss. Därför att det är bättre att vi lär ut hur man gör det här. För det här gör ungdomarna ändå ute på stan. Då är det bättre att vi tar in dem och lär ut hur man gör och pratar säkerhet. Hej! Hej! Ni som inte känner mig så heter jag Hasse. Jag har några grejer innan vi drar igång. Och nu är det alltså ganska viktigt att ni lyssnar. Det handlar om säkerhet.
den här ställningen. Många av er har aldrig varit på en sån här tidigare. Tänk på det. Så att de som är nya på detta, det är inte okej att klättra högst upp och bara spela alla. Utan håll er nere i. Det sista jag vill det är att ringa akuten, även att jag har varit i kontakt med dem och sagt att vi är här. Så säkerhet, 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 säkerhet. Och är det nu som så här att vi har ju några av dem som är, brukar vara ledare här. Linus känner ni allihopa? Ja. Ja. Vi har Marcus där som kommer ner från Ystad. Alla tittar som är här uppifrån tittar på Marcus, han har mössa på sig. Sen har vi Mattias som inte alla känner som sitter i mitten. Och så har vi Gustav. Nadde kommer också så småningom. Jag heter Linus, jag är 19. Bor här i Lund. Tränat parkour i ungefär 6 år. Och lär ut parkour för tillfället till de flesta av barnen här. Så det har jag gjort i 1,5 år nu ungefär. Det är lite konstigt för mig att kunna uttala det parkour. Men i början har du sagt på franska. Vill du upprepa det? Ja, le parkour. Varför är det franskt? Sporten kommer från Frankrike, eller sporten, man kan kalla det för rörelsekonst mer. Jo, det kommer då från Frankrike, ungefär, jag vet inte riktigt vad det är, men ungefär 30 år sedan, något sånt. Då man började träna det i armén inför Vietnamkriget. Mm. Och le parkour betyder då vägen. Mm. Ja, så det kommer från franskan. Du sa att du har tränat ett halvår. Nej, jag har tränat 6 år. 6 år totalt har du tränat det, okej. Okay. Och du hade hört förut innan du började lära känna själva sporten. Har du hört talas om det alls, eller? Nej, det var precis i samband med att jag fick höra talas om sporten som jag började träna sporten. För att, ja, det var så. Jag började hoppa runt lite och sånt i skolan när man var liten. Och sen så kom de äldre och sa till en, har du sett vad, det här är le parkour, så visade lite på internet. Mm. Och då så började man liksom kolla på det och tyckte det var skithäftigt att börja träna själv. Vad är det som drar dig när det handlar om le parkour? Ja, just nu så är det väl det är kretsen liksom med alla killar som man har lärt känna här och börjat träna med. Man har lärt sig skitmycket och varit utomlands och tränat med andra. Och det är liksom riktigt rolig stämning. Man lär känna mycket folk och liksom... Annars är det väl de här små för tillfället också som man lär ut till. Som är jäkligt roligt att se liksom såna här små killar som verkligen tar åt sig av vad man säger. Och de lär sig liksom. Man ser framgång. Det är riktigt roligt. Varför tror du att ungdomarna blir så intresserade just av le parkour? Jag tror det är så enkelt att det här är någonting som inte är styrt. Det här kan du komma och göra när du vill. Du kan göra det ute på stan när du vill. Du kan komma på vilken av våra 6 träningar i veckan som helst. Det finns inga regler egentligen. Det är inte det här att du ska ut och tävla var och varannan helg, utan det här är helt upp till dig. Och du bygger själv upp din bana. Så jag har ju ingenting med den här banan som finns bakom att göra, med den ställningen som jag har sett till att den kommer hit. I övrigt gör ungdomarna allt själva och jag håller mig i bakgrunden. Så om vi ser i stan någonstans på taket 2 små pojkar som springer, då vet vi vart ska vi vända oss. Möjligen, vi försöker att säga, egentligen är det så här att tak ingår inte i parkour. Det är att hoppa mellan hus som man ofta ser på YouTube och TV och sånt här, eller att man gör häftiga volter, så att säga, gymnastiska övningar. Det är egentligen inte parkour, det heter free running och det vill vi inte ha. Just det, innan vi kommer hit så för mitt eget intresse, eftersom jag inte visste om vad le parkour är, så jag googlade och tittade på några videofilmer och just det jag skulle ställa upp frågor. I mina ögon såg det väldigt farligt ut. De hoppar mellan olika hustak och inga säkerhets, ingenting. Och deras rörelse liknade i vissa fall som Bruce Lee till exempel, att hoppa emellan människorna och hoppa över och sånt. Och det var lite skrämmande. Jag förväntade mig att när jag kommer hit ska jag se också väldigt farliga rörelser. Ja, det stämmer. Det finns ju många som har hållit på med både jiu-jitsu, judo och karate, som har kommit in i det här därför att det här är mera rörelse.
Och väldigt mycket av våra säkerhetsrörelser, att falla till exempel, det är, använder man det som heter rullfall som finns i judo och jiu-jitsu för att bryta. Om du hoppar från 3 meter så det gör ont att landa om du inte vet hur du ska göra. Och där ligger vi återigen på säkerheten. Det är det första vi lär ut. Och när vi tittar på hustak så försöker vi ju se att det är våra plintar som är hustaken. Och vi kan också tala om att, eller visa under säkra förhållanden, hur långt kan du hoppa? För det är bättre att trilla mellan 2 plintar här inne än att trilla mellan 2 hus. På något sätt de lär sig att få lite självförtroende för sådana akt. Väldigt mycket självförtroende och väldigt mycket självkänsla och självkännedom. Det här klarar jag ut, det här klarar jag inte ut. Det här måste jag mäta innan jag gör någonting. Just för att inte skada mig. Och det är liksom, det är 75% av det här. Och sen ser du ju att alla här inne hjälper varandra. Man samarbetar. De som kan lite mera, de hjälper de som kan mindre. Så att alla är så att säga lärare och ledare för varandra. Även att jag då har några ansvariga ledare här. Hur många intresseanmälningar som har gjorts just för Le Parcours? Vi har ungefär i våra föreningar 150 deltagare. Och sen kommer det alltid, det kommer nya varenda vecka. Och jag hade ju hoppats vi skulle vara några till här inne idag faktiskt. Hur ställer sig föräldrarna till dessa ungdomar när de kommer? Föräldrarna är väldigt nöjda för att nu får deras ungdomar någonstans där de kan lära sig det här säkert. Där vi tar hand om det och visar att det här är faktiskt, precis som du säger, det är farligt. Men även farliga saker kan man med rätt säkerhetstänkande utföra. Så på något sätt tycker de trivs med det att deras ungdomar ska hoppa under bevakning här inne än att vara ute? Ja, framförallt så tror jag de trivs med att de vet att deras ungdomar lär sig hur man gör. För att de kommer alltid vara ute. Det kan vi inte hindra. Och vi har ju till och med föräldrar som tycker det här är så skojigt så de kommer och är med. Så de som är äldst här, de är i min ålder 50 år. Mycket intressant, för att här som vi ser bakom oss, det är ofta ungdomar mellan från 8 års gammal till 16-17 för det mesta. Men ni har också äldre människor som kommer, liksom en 60-70 pensionär. Ja, pensionärer har vi inte haft än. 51 år är faktiskt rekordet än så länge. Jag heter Atli Magnusson och jag är snart 11. Och jag har också kört, eller jag har kört parkour nu i ett år och några månader. Så. Tycker du att det är kul? Ja, det är skate och parkour som gäller. Ja. Vad gör du? Kan du se till vad du gör? Bara du hoppar runt omkring eller? Ja, det är mer hoppen. Alltså jag har voltat och sånt. Jag kör mer parkour än så kallad freerunning som man gör. Kan man skada sig? Ja, det kan. Illa? Visa vad som händer. Jag kan visa vad som är. Och fast nu, ja, bara lite. Jag bara slår i lite benet. När hände detta? Precis. Precis nu? En timme sedan. Borde man inte ha skydd? Alltså om man har hjälm och sånt så kan man... Ska det säga ännu värre? Ja, för att då kan man inte liksom utöva sin roll som det heter. Och det är okay. Typ dämpning för att ta hjälmen ner. Så man hade kunnat ta sådana knäskydd men det är inte så jättesmidigt ändå. Tack så mycket. Och den andra frågan är att först och främst ska jag gratulera er förening för att ni har blivit medlem också hos oss på LIFS, Lunds integrationsfrämjande samarbetsorganisation. Tiden faktiskt. Ja. Och det första fråga som man ställer upp den här frågan är det att er förening, ni är en sportklubb ungefär om man ska säga så. Vad har det med LIFS att göra när LIFS jobbar med integration och integrationsfrågor i vårt samhälle? Vad är det för samband? Jag skulle säga att idrotten är nog det mest integrerande som finns. Vi kan bara titta på
om vi tänker oss de som kommer hit allra först, de första flyktingdagarna du har i Sverige. Det lättaste för ett barn, en kille eller en tjej, det är att lära sig ordet passa och spela fotboll. Att få vara med direkt. Sen tycker jag det är jätteschysst sen när ni kör runt här. Ja. Nu kommer från lite olika håll. Där kommer till exempel Anton. Snacka med varandra så ni lär vad ni heter och sånt där. Sen är det ju så här att idrotten är universell. Det spelar ingen roll varifrån vi kommer eller vad vi tycker eller vad vi säger eller etnocitet eller religion eller någonting. Utan det här är någonting som vi gör tillsammans. Och det här är ju en ganska bra blandning redan här inne. Och det är ju ett, tycker jag, ett självändamål nästan att idrotten ska vara ett verktyg i integrationen. Och vi har sökt och fått drivit några projekt som är direkt inriktade på mot integration eller för integration. Vi började med Zumba för damer som tillhör den mandaiska kulturföreningen. Och idag är det som så här att det är inte de mandaiska damerna bara som är där, utan det är 150 stycken andra damer från olika schatteringar och grupper i samhället. Och det är integration när vi kan göra saker och ting tillsammans och umgås på här i en idrottshall. För vi är precis likadana allihopa. Och vi behöver röra på oss. Varför kan vi inte göra det tillsammans? Det tycker jag handlar mycket om integration. Så vad jag anser är att skapa en mötesplats för att man har en anledning att omgås med varandra. Även om bristerna på ett språk kan på något sätt ersättas med fysisk reaktion eller tal eller något att man gör tillsammans. Är det det som är syftet som du tycker att det passar ihop med integration? Ja, jag tycker det är riktigt, riktigt bra det du säger. Just att här är en mötesplats. Den här mötesplatsen är fullkomligt neutral. Och här kan du vara med oavsett. Vi har faktiskt i vår verksamhet också en hel del som har funktionshinder på olika sätt. Och de är precis lika välkomna. Och här har vi ju inte så hemskt många som har funktionshinder. Det är någon som har kanske en ren diagnos med någon ADHD och sådant. Och det fungerar så oerhört väl i våran verksamhet. Därför här är det ingen som blir utslagen. Här är det ingen som står och talar om att nej, men du ska hålla fötterna på det sättet, du ska göra på det sättet. Utan här får du utforska dig själv. Och sen hjälper du varandra. När du väl har kommit på tricket med det här så hjälper du den som står i princip nästa i kön. Så här gjorde jag. Och då börjar vi prata om att vi kommer ifrån. Och det behöver ju inte vara invandrare, det behöver inte vara kvinnor. Det kan faktiskt vara som så här att det är en som kommer från Norra Fäladen och en som kommer från södra stan. Det behöver den integrationen också. Och sen tycker jag det är väldigt viktigt att tänka på den vertikala integrationen. Att vi har blandade åldrar. Just som du säger, här är väl den yngsta är väl 10 år här och den äldsta är, där ledarna är 22. Och det här går jättebra att samsas på det här stället. Ni har varit på Livs och du har sett våra möjligheter med radio, information och tv och sånt. Och du har pratat med våra ledamöter där på Livs. Har ni kommit överens för någonting vad ni ska skapa tillsammans? Ja, jag skulle väldigt gärna vilja skapa saker och ting för ungdomar, av ungdomar. Jag hörde från företrädarna för Livs att det var inte så lätt med det här med ungdomar. De var inte riktigt med och sånt. Och då var jag så fräck så jag sa att det kanske är som så här att man måste titta på vad ungdomarna vill. Så jag har föreslagit att vi ska samla ihop ungdomar från samtliga livsföreningar som vill vara med och göra någonting. Och så skapar vi ett ungdomsprojekt. Det kan vara en konsert, det kan vara någonting sånt här. Det kan vara innebandy, det kan vara fotboll på nattturneringar och sånt här. Därför ungdomar som kommer utifrån, som är invandrare, svenska ungdomar, ja, var de än kommer ifrån, de har samma intressen, de gillar samma typ av musik i princip. Det är där vi ska bygga det här. Vi är egentligen för gamla, du och jag, för det här. Det är ungdomarna som ska bygga både Livs och framtiden. Och inom Livs ser jag ju fantastiska möjligheter att få en
speciell grupp med ungdomar med oerhört mycket olika kunskaper, många olika viljor naturligtvis också, där vi skulle kunna skapa en jättelik festival i Lund nästan. För ungdomar, av ungdomar. Det låter väldigt intressant. Du menar alltså, du ser det här som en lockbett för ungdomarna att väcka en gemensam intresse för dem och vid sidan om. Vad är det kan vara vettigt att, att kunna ge ett budskap till de här ungdomarna? Är det vänskapen som vi talar om eller utanförskapen som vi talar om? Ja, jag vill ju helst titta på vänskapen. Vänskapen mellan varandra, alltså kärleken till människor. Har du vänskap och kärlek så försvinner utanförskapet. Man måste bli accepterad och känna sig accepterad, vara accepterad oavsett vad du är för en människa. Det är det viktigaste. Och i idrotten som är icke-elitiserande, för vi tävlar inte, här blir ingen utslagen, ingen laguttagning här, utan här är alla accepterade oavsett om du kan hoppa över de här ganska höga sakerna eller inte. Alla är lika mycket värda, alla får vara med och alla har lika kul. Ja, vi får se vad vi gör. Det kommer säkert komma en jäkligt massa förslag på saker som ni vill göra. Det är klart vi gör allting. I övrigt, för 17, nu kör vi! Ja! Det tror jag är grunden för att man ska ha en lyckad integration. För det som är segregerande i samhället idag, om vi tittar på idrott, så är det när barnen får veta att du platsar inte i lagen längre. De har tränat fotboll eller handboll eller basket eller vad det nu är i 5 år. Och sen får de inte vara med i laget utan de blir bänkvärmare. Det är segregering, det är negativt för ungdomarna. Och det blir en väldigt liten del kvar när de är 18, 19, 20 år som håller på med idrott. Därför man är utslagen på vägen. Och då har bevisligen fungerat den här idén att kom hit och bara var. Gör vad du vill. Har du en idé så ska vi försöka hjälpa dig att genomföra den här idén. Och här finns en grupp som jag haft under ett par års tid som inte har någon verksamhet alls egentligen. De träffas. Första gången jag träffade dem så 10 gossar som trodde att jag skulle ha ett program åt dem. Jag frågade, vad vill ni göra? Ja, men ni får göra vad ni vill. Och då kom det go-kart, paintball, laserdome. Jättebra. Och villkoret är att de betalar det själva, för det har jag inte råd att göra. Men jag kan försäkra dem, jag kan se till att de kommer dit och organiserar med en hel del saker. Sen ringer de själva upp. Prutar lite grann, för det är en idrottsförening naturligtvis. Och sen hör man av sig på Facebook till varandra. Så den 28:e så åker vi dit. Och den gruppen har hållit på i 5 år. Och jag har ingenting nästan med den att göra. Jag träffar dem igen mellan dem. Men de är väldigt självgående. Och det är en grupp som då är blandad, väldigt vitt skilda människor. Men med det gemensamma att de har hållit på med idrott väldigt mycket. Och de fick inte vara med längre. Det var deras gemensamma nämnare. Och det tycker jag är fascinerande. Och nu hittar de på saker. De går styrketränare och någon driver igång någonting som de vill göra. Så att det är miniprojekt där ungdomarna gör saker och ting för ungdomar. Och då behöver vi vuxna inte vara med. Vi ska bara ge dem möjligheter. Tack Hans. Och till sist ska jag lämna ordet fritt till dig. Först och främst ska du säga, vad ska man ha som ta hänsyn när man gör parkour själv? Vad ska man vara försiktig med? Vad anser du själv? Och den andra, sista frågan kommer att vara lite kanske svårt. Berätta för mig, vad betyder ordet integration för dig? För den första frågan då, så med parkour så handlar det till 75-80% om säkerhet. Tänk dig för vad du ska göra och vad du planerar att göra. Kommer du ut på någonting som du inte har gjort förut, gå fram, titta på sakerna, mät, känn på det.
prova det nere på marken om du nu ska göra det mellan två plintar. Du kan lika gärna hoppa längd och känna så här långt kan jag hoppa jämfota. Öva på grejerna. Och det kan man ju se i bakgrunden här. De hoppar från staket och verkligen lär sig att falla. Och sen ska man ju också ha i tankarna att inne i en idrottshall så har vi mjuka mattor. Ute i naturen så är det ofta asfalt under. Och det är ju sånt som vi hela tiden försöker att trumma in. Men alltså säkerheten är det viktiga att tänka på. Och integration för mig. Det är ett sånt här ord som är egentligen väldigt svårdefinierat. Men för mig är det jämlikhet, rättvisa, alla likas värde. Verkligen att ingen ska vara utanför som inte vill. Och vi ska hjälpas åt att ta hand om alla som vill vara med. Ge alla förutsättningar. Sen ska man inte i alla lägen prompt tvinga på att nu ska vi integrera och det ska vara så väldigt fint och det ska stå i tidningen att vi ska integrera för integrerandets skull. För det tror jag inte på. Utan jag tror att det måste finnas en genuin vilja. Och den finns hos alla människor för vi vill vara tillsammans. Och det gäller bara att skapa de här mötesplatserna. Det gäller att skapa förutsättningar för att våra ungdomar från olika områden i den här stan, som egentligen inte möts, vi har dem ute i Dalby och Veberöd och på de här ställen, de möts inte oavsett var de kommer ifrån. Det är också integration. Och sen måste vi göra någonting som är lite svårt i Sverige, som svenskar har svårt för. Och det är den vertikala integrationen. Vad menar du med vertikala integration? Jo, det menar jag alltså att vi måste våga börja umgås över generationsgränserna. Därför svenskar i gemen, de är lite rädda för det. Och ungdomarna är där och sen har vi då föräldrarna här och sen har vi farföräldrarna på något annat ställe. Vi har inte den här naturliga delen att i familjen längre. Och framförallt är det ju inte naturligt att man umgås med ungdomar om det nu är 50 år. Utan vi har så att säga svårt att vara generationslösa. Vi är ganska strikta med att man umgås inom ungefär 10 års spann. Det har väl kommit på de sista 30-40 åren, för det var bättre förr. Och där är någonting som vi svenskar måste lära oss att integrera. Men, och det är ju där vi också kan nå ungdomarna. För att ungdomarna idag behöver bra förebilder som vågar ta ställning, som vågar vara med och som vågar visa att så här tycker vi som är 50 år idag att samhället ska vara. Och vi har gjort det så här och fått det av våra föräldrar. Vi tror på de här idéerna. Och sen får vi ju faktiskt acceptera att de har lite andra idéer. Och börja fundera på att inte bara avfärda allting de säger. Vi kan inte avfärda parkour till exempel. Som man gärna gör. Därför det här är världens snabbast växande idrottsaktivitet. Och då måste vi integrera oss själva i detta. Vi måste intressera oss för vad ungdomarna gör. Då kan vi börja prata om att vi får integration. För det handlar om att vi måste vilja, vi måste våga och vi måste framförallt tillåta. Vi måste tillåta integrationen. Och det är någonting vi egentligen vill allihopa. Vi vill vara tillsammans på olika sätt. Men ibland är det inte riktigt okej. Vi känner att det inte är riktigt, riktigt okej. Och där måste vi alla jobba mycket, mycket hårdare. Vi måste acceptera ungdomar, vi måste acceptera olika religioner och etniciteter. För det spelar ju absolut ingen roll. Det har överhuvudtaget ingen bäring på vad vi är för människor. Det är min... Ja, jag brinner för det här med allas lika rätt och jag... Jag har egentligen lite svårt för ord som integration. Därför att för mig är det är så naturligt. Det är så naturligt att alla har just lika värden. Att alla är lika mycket värda. Sen får man vara röd, gul, grön eller vad som helst. Det spelar ingen roll. Alla har detta från början givna värde. Och det är det vi måste ta till oss.
Jag tackar så hjärtligt Hans för den tiden du gav oss och välkomnar dig till Livs som medlemsförening. Tack jättemycket för och nu har ni ju ändrat stadgarna så att faktiskt vi också får vara med. Och vi sökte snabbt medlemskap och där tycker jag att flera föreningar som inte är egentligen direkt integrerande föreningar eller tror sig vara det. För att alla föreningar som har någon form av verksamhet är integrerande, ska vara integrerande och det ska vara en del av tanken i en föreningsverksamhet. Jag tycker, hoppas vi blir fler. Tack ska du ha. Tack.